Tack detsamma. Höger. Four. Ja, den var lite lång, ja. Ligger en fucking grop också. Sitt! Nej! Nej, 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 sitt! Är det gräs? Jag tror det var sand. Ja, men tanken var väl ändå god. Utförandet ser så där, men hade jag var här. Jag hade den här plätten där. Där vill jag. Hård. Aj, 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 den är fan inte klar. Poppa den. Jag vet fan om det var bra, men tack.